Ja. Hej kompisar, knickte jag lite väggar för er. Det var som så många andra skåningar och andra på hur marknaden går. Ja, det blev lite köp. Kan jag börja med en t-shirt jag köpte. Som jag tyckte var jättehäftig. Gammal sån The Warriors. Sån gammal gängfilm 1979 inspelad i skitet New York. The Warriors. Och så baksidan. Här står New York City, The Warriors, Coney Island 1979 som baseball. Häftig va? Ja, jag tar på mig den. Jag har ju provat den, jag köpte ju till 2XL. Ja, det är som en rolig grej, att prova 3XL var ju 3XL var rena tältet ju. Nu kör vi ju. Ja, jättebra, nu har jag t-shirt och någonting, det blir skitbra. Kommer bli med nya t-shirt. Kommer bli nya favorit, då kör vi. Det visar. Först gick jag bort och köpte lite allt möjligt skit, lite kassettband och annat från Hörby FF. För alltså fotbollslaget hade loppis och köpte lite setting av dem. Skoj! Nummer 3, 1979, jag har någon skoj till. Det verkar vara allt möjligt skit i den. Här är någon serie, vad heter den? Lek och skoj. Lycka och ture, svaga nerver. Sen plötsligt är det Finne Fiffi, jakten på gastarna. Och sen är det mer serier. Nej, det verkar det var. Jag vet inte vad det är för något. Jag vet inte riktigt vad det är för något. Jag har någon mindre utgåva. Skoj. Jag vet inte. Först var jag tror jag först var något med Fixe Foxy. Nej, där är den i alla fall. Och så tyckte den var rolig. Lilla Allers mönnestidning. Ny barntidning. Det ser nästan ut som den byggde en egen bio. Serier, kurser, pyssel, ponnyskola, tävlingar. Stort tävlingskryss. Jag vet inte. Fick de femma styck. Nummer 3, 1978. De är rätt roliga sådana gamla serietidningar. Jag kollar Alfred ju. Vad är de mer för något? Jag tyckte de var så roliga ut. Han är ja, detektiv med pipa och hatt och sånt ju. Vi tittar där så lommor. Här är lite pyssel och sånt. Jag vet inte. Verket kan inte vara. Det kanske inte är så jätteroligt. Men jag tänkte vad fan. Det är kul med såna gamla serietidningar och annat. Även liksom. Det är kul med gamla veckotidningar. Här är Skepp och Höj. Nej, jag vet inte. Det är rätt kul. Det är rätt kul som gamla serietidningar. Måla en egen tröja. Ja, det var den. Sen till de här. Farbror Jockens liv. Kapitel 0-4. Tror det är väl Karl Barks som gjorde de här. Jo, det är Karl Barks, är det ja. Det ser man. Det är Karl Barks. Jag vet inte, man kan säga det på något sätt. Man kan säga det på något sätt, det är Karl Barks. Man ser det. Jag är nu mer för Don Rosa. Bilaga till Kalanka Company 28, ja det är som man fått en gång i veckan. 28 2011, 30 2011, japp. Det var väl det. Och sen gick avslutade kvällen med gick ut en Hörby special på Pizzeria Viking. Japp. Ja, det var väl det så full. Det var väl det. Japp. Jag visar en armbild vad det är för något. Fabri och Kims liv. Ja, som jag sa, det ser man att det är i Karl Barks ju. Där ser ni där. Och så där, det som man fått med från 2011. Här är den. Femma styck. Och så Lill Allers månadstidning. Det är roligt. Och så skoj. Ja, de här glömde jag ju. Det glömde jag visa ju. De här glömde jag. Jag tror inte jag har dem. 20 från Seriecentrum. Norr Trelleborg. De stod där också. Månadsäventyr. Det var ju varannan månad. Star Wars. Varannan månad Indians. Det är den jag köpte där. Jag kunde inte komma på vad jag ska köpa för något. Och så då Katten Gustavs julalbum från, jag vet inte, kan det vara 78 eller? Jag älskar, jag ser ut när Nallebjörnen har Katten Gustav. Ja, det var det jag köpte. Japp, ha det gott.